11.23. Ni skulle omvandla den här bråkformen då, bråktalet till blandad form. Blandad form som sagt har en heltal och bråktal. Och hela tiden att det är täljaren är större än nämnaren. Till exempel i A vi har 4 som är täljaren och där är större än nämnaren som är 3. Hur gör man då? De flesta elever gör att de dividerar som det är. Så hur många 3 får plats i 4 så har de 1 då. Och sen skriver man av bara täljaren. Och där uppe, den, menar jag nämnaren. Och där täljaren, det är resten. Alltså man har använt 3 stycken av 4 så resten måste vara 1. Vi provar en gång till. 3 fortfarande och 8 tredjedelar. Det finns 2 stycken 3 i 8. Och har vi använt 6 stycken så det är bara 2 som är kvar. Och skriver vi av nämnaren. C. Det var att flytta. Ska bara flytta den där tänkte jag. Så. C. Hur många 4 får plats i 7? Var det en styck då? Och 4 skriver man av nämnaren. Och sen det 3 som är rest av 7 stycken. Lägg märke till hur jag skriver heltalet. Alltså i ettan, till exempel här ettan här. Jag har skrivit ettan mitt emellan strecket. Även här i tvåan där. Det är tvåan mitt emellan det strecket. Så det är jätteviktigt att ni skriver på det sättet.